Hej alla tågluffare! Ja, nu har ju vi två varit ute och tågluffat med varsitt Interrail-kort i Europa i 3 veckor. Mm. Och nu sitter vi på tåget på väg hemåt. Ja, så vi tänkte nu i den här vloggen göra en sammanfattning och lite avslutning på vår resa som vi faktiskt har gjort. Och vi började i Kroatien, åkte runt lite i Europa och avslutade i Frankrike. Och ni kan ju se de här separata vloggarna, de ligger lite... ligger som separata vloggar från varje plats som ni vill ha. Lite mer info. Mm. Och som sagt då, vi började i Kroatien, så vi började i Split. Och sen så åkte vi lite mellan öarna utanför Split. Så först kom vi till Var, där vi var några dagar. Och sen åkte vi över till Brak. Och sen så åkte vi tillbaks till Split. Och sen tog vi buss vidare mot Zadar. Och på vägen då till Zadar så besökte vi en nationalpark. Vad heter den då? Kurka. Kurka. Och sen med massa vattenfall, jättefint. Och sen som sagt kom vi till Zadar. Mm, och det, alltså, det som man skulle vilja säga som tips till er som åker till Kroatien är att de har, tar typ kort inte någonstans, utan det är väldigt mycket kontanter som gäller. Och sen är det ju väldigt billigt, så det är också en fördel med att tågluffa till i Kroatien. Mm. Och sen vi gjorde ju väldigt mycket olika saker. Vi badade mycket och sådär. Och sen så gjorde vi även en båtutflykt en hel dag. Mm. Som vi verkligen kan rekommendera och tipsa om. För det var så himla roligt. Mm. Man var borta hela dagen och man fick se massa olika öar. Ja, vi såg öar och grottor och man fick bada från båten. Och ja, det var ändå väldigt värt. Så det kan vi absolut rekommendera. Ja, och sen tog vi färjan från Kroatien till Italien, från Zadar över till Ancona. Och man kan även åka färja från Split för att komma till Ancona. Men vi valde att ta den från Zadar för att det tog 6 timmar och den färjan från Split tar typ 11-12 timmar. Mm. Så nästa stoppet blev Rom. Så då kom vi i alla fall fram till Italien då och Rom, och där var vi ju lite längre period. 4 dagar ungefär var vi där. Mm, och det blev ju ganska stor kontrast för att det var en storstad. I Rom så har de inte riktigt så här jätteväl tunnelbana. Det blir mycket att man går, eller man kan även åka buss eller spårvagn. Mm. Men vi valde också att en dag åka en så här hopp-on, hopp-off-buss i stan. Mm. Vilket var väldigt värt, tyckte vi. Ja, och det kan vi verkligen tipsa om då för er som tågluffar i Rom, att antingen ta hopp-on och hopp-off-buss eller se mycket till fots. För det, det går också liksom, men det blir lite längre också. Det var inte heller jättedyrt att åka sån här hopp-on och hopp-off. Nej. Och en annan sak som man vill tipsa om när man åker till Rom är att ni måste verkligen se området Trastevere. Det ligger lite liten bit från liksom innerstan, men på andra sidan floden ligger området. Men det är verkligen jättemysigt. Det finns restauranger och barer och kaféer och det är lite, vad ska man säga, lite hipster, lite ganska skön stämning. Så, Men det var ju lite om Rom. Men sen så fortsatte vi i alla fall med tåg. Vi tog snabbtåget då från Rom upp till Milano som blev vårt nästa stopp. Där var vi ungefär 3 dagar. Och ja, vi hann väl se rätt mycket av den stan också, kan man säga. Vi var till exempel till katedralen som vi gick upp i. Mm. Ja, sen så var vi på en guidad tur där vi bodde på hostel i Milano. Mm. Och där hjälpte hostelet oss med att tipsa om saker, de tipsade om den här guidade turen, hur man kunde ta sig runt och sådär. Mm. Men det som man kanske behöver veta om man åker till Milano under sommaren är att i augusti så är det dels ganska mycket traditioner och högtider, och sen har de sin semesterperiod, så det var ganska dött faktiskt. Ja, alltså med lokalbefolkningen i alla fall så kan man säga att det var ganska dött och inte mycket butiker och sånt där öppna. Så det kan ju vara, det är lite tråkigt kanske. Mm, det kanske man ändå ska ha i åtanke. Ja. Men sen lämnade vi Milano. Ja, eller nej, vi var kvar i Milano, men vi gjorde en dagsutflykt till Gardasjön sista dagen. Mm. Och det kan vi också verkligen rekommendera. Det var så, så himla roligt och väldigt smidigt att åka dit bara över dagen liksom. Och det som kan vara bra att när man åker till typ Gardasjön eller någonting är ju att i de här storstäderna under sommaren kan det ju vara så himla himla varmt. Så då kanske man verkligen så här cravar och vill komma och det var ju till det. Både i Rom och Milano. Precis, så då kanske man verkligen vill komma till någonstans och bada. Mm. Och så det gick. Då åkte vi tåg till Desenzano där man byter till båt. Och allt som allt tog det väl kanske 1,5
timme eller någonting då. Mm. Och från Desenzano så åker man båt och som sagt över till Sirmione som byn hette som vi var i då. Mm, och för att komma dit så tåget går ju, liksom interrailpasset går ju på tåget. Mm. Men det man behöver köpa till är ju båtbiljetten från Sirmione till... från Desenzano till Sirmione. Till Desenzano till Sirmione, precis. Ja. Så att där var vi över dagen, badade, gick runt och klass. Mm. Ja, superhärligt. Verkligen. Men sen så åkte vi då tillbaks till Milano och så sista natten där. Mm. Och sen så fortsatte vi från Milano upp mot Schweiz. Ja, och det var ju väldigt, det var vårt mest speciella stopp. Mm. För att där åkte vi Bernina Express. Precis, vi åkte upp till Tirano då i norra Italien där Bernina Express startar, där den har sin, ja, sin start. Så det gjorde vi och där åkte vi, där åkte vi liksom halva etappen. Mm. För att vi klev av i Sankt Moritz. Så första etappen tog typ 2 timmar. Mm. Hela Bernina Express sträckan är mellan Tirano via Sankt Moritz upp till Chur och tar ungefär 4 timmar. Men vi valde att dela upp det eftersom vi skulle bo kvar på mitten då. Mm. Men alltså Bernina Express var ju verkligen en upplevelse. Det var så himla häftigt. Vi valde att åka panoramatåget. Mm. Och då måste man komma ihåg att platsboka. Vilket vi hade gjort i förväg. Men det var det verkligen värt, tyckte jag. Verkligen. Det är lite det som är poängen med att åka, för att man ser liksom mycket bättre. Och det var, det var super häftigt. Och det man kan tipsa om man vill tågluffa dit är väl att vandra i Sankt Moritz. För det var också bland det häftigaste jag har gjort i alla fall. Ja. Att liksom, ja. Och det är ju gratis, billigt. Det så det gjorde vi liksom, det var de aktiviteterna vi gjorde då i Sankt Moritz där vi bodde, att vi vandrade. Och då fick vi, där vi bodde, så fick vi ett sånt här kort som gäller på olika linbanor i olika, alltså i systemen, linbanesystemen runt om Sankt Moritz. Precis, och de gör ju att man kan ta sig till olika så här vandringsleder. Olika för berg. Man, ja, upp till olika berg och finns det massa vandringsleder runt om där. Ja, vi fick ju byta tåg. Vi var tvungna att byta, så vi får fortsätta vloggen här. Vi hade ju precis, jag berättade om Sankt Moritz och att vi hade vandrat. Mm. Men det är väl det som sammanfattar lite Sankt Moritz. Ja, absolut. Så sen i alla fall så åkte vi vidare då med Bernina Express, andra etappen. Från Sankt Moritz upp till Chur, också i Schweiz. Där Bernina Express då har sin slutstation. Mm. Så därför stannade vi där en natt. Och... ja, det var en liten stad. Kanske fin. Inte till ytan egentligen. Den var ju inte så här pytteliten, men det var väldigt lite, det var lite folk. Precis, men det var en väldigt fin stad. Mm. Men det var ganska dött och så när vi kom där på kvällen. Mm. Men husen var jättefina. Ja, det var absolut. Lite medeltidsstil lite. Ja, absolut. Men i alla fall vi var där en natt, så nästa dag då så fortsatte vi och lämnade Chur och åkte mot Zürich som blev då vårt nästa stopp. Mm. Och ja, alltså priserna var ju, vad kan man säga som tågluftstips då? Kanske budgettänk lite, köp mer mat från typ Coop eller från någon litet bakeri eller någonting. Det är ju väldigt dyrt, alltså generellt i Schweiz, men säkert ännu mer i Zürich som är en stor stad liksom. Men det var en väldigt, väldigt trevlig stad. Mm. Man kan bada där. Det är väldigt så här ren å mitt i. Och sjö. Ja, sjö. Men det ser ju ut som en å i liksom. Ja, i stan. Men annars är det ju, sjön är liksom precis. Precis. Men det var ju många som badade i sjö, alltså i floden. Ja. För att, ja, så det kan man ju verkligen göra. Mm. Sen finns det väldigt mycket parker och gröna ytor att hänga på. Vilket är väldigt nice. Verkligen. I alla fall. Speciellt om man köper med sig mat och sitter så. Precis, och sen fanns det flera hostels i Zürich också. Ja. Så det är väldigt lätt. Och sen så, ja men vi gick ju väldigt mycket till fots. För det är inte så stort i ytan, så det gick väldigt bra att göra det. Och andra dagen så gjorde vi även en, eller gick vi även på en guidad tur i Zürich West. Som är då västra delen liksom av stan. Mm, precis, och den cool. tipsade vårt hostel om. Och ja, det tog typ 2 timmar, ja, det var jättekul. Så det var kul att se olika, alltså de olika delarna av Zürich och jämföra liksom och se. Mm. Ja, och det kan kontrasten. Vi tipsa om, att om ni är en stor stad, kolla upp såna här guided turer, för att det är oftast väldigt bra. För ibland går man runt och vet kanske inte riktigt så här vad sevärdheten är egentligen. Nej. Utan skönt med en guide som kan ge lite också. Kanske annorlunda tips typ. Mm. Ja, men i alla fall efter Zürich då så fortsatte vi upp i Schweiz mot Basel.
som blev vårt nästa stopp. Och sen Basel är inte heller jättestort, så det gick liksom också att ta sig runt väldigt lätt. Och tågstationen ligger väldigt nära, nära stan också. Så. Sen lämnade vi Basel och åkte till... Frankrike. Ja, sen åkte vi till Frankrike. Mot Colmar, som är en liten by, lite mindre stad. Väldigt genuin, det var färgglada hus, det var väldigt mycket blommor, vatten, åar, och såg ut lite som Venedig, fast typ lite mer, ännu mer typ pittoreskt och gulligt. Och vi ska säga också att det är väldigt nära från schweiziska gränsen då till Colmar i Frankrike. Det är bara liksom typ 45-50 minuter med tåget. Så det var ju, alltså Basel ligger ju nästan på gränsen till Frankrike. Efter Colmar så fortsatte vi upp mot Strasbourg. Ja. Som blev vårt sista stopp på resan. Och det var väl lite likt Colmar fast större helt enkelt. Och även den liksom, Strasbourg kan man ju ta sig väldigt enkelt till med tåg. Ja. Från Zürich eller från, vad kan man mer åka ifrån? Ja, Paris. Paris, ja, det går väldigt smidigt. Och det var ju mer en storstad så. Så beräkna lite mer tid om ni ska vara där. Men som sagt, det var i alla fall vårt sista stopp. Så att ja, det var en liten sammanfattning på hela vår resa nu då i Europa. Och om ni känner att så här, vi ska åka till de här platserna eller vi vill åka till Kroatien, så kolla på vloggarna separat från platserna. Precis. För där pratar vi ju lite mer om information om varje plats liksom. Och även om ni har liksom, alltså om ni har frågor om vår resa eller frågor generellt om Interrail och tågluff i Europa, så är det bara att kommentera här på YouTube eller på Instagram, går också bra, eller skriva direkt till oss, så försöker vi svara på så mycket vi kan helt enkelt. Ja, men så tack till alla ni som har följt vår resa, och hoppas att ni har blivit inspirerade och vill ge er ut i Europa. Ja, verkligen. Så hoppas att ni gör det, för det är det bästa man kan göra. Gör det. Ha det bra. Hej då.